Ja, kära vänner. Det är piglördag. Och det är dans bort i vägen på piglördagsnatten. Oj, vad det svänger. Ja, fantastiskt. Det är helt otroligt det här att konstatera. Och det är en händelserik vecka. Lite grann så där faktiskt. Symboliken fullkomligt blommar upp så här som, jag vet inte. Jaha. Vilken optik. Ja. Det är helt otroligt det här. Verkligen alltså. Mm. Luckorna i historien. Inte minst den svenska. Konstigt. Varför är vi så stora för? Och andra lite mindre kanske. Mm. Vi stoltserar gärna med en del grejer och andra mindre gärna med, verkar det som. Mm. Känner man inte sin historia så har man ingen möjlighet att känna sin belägenhet. Nej. Så är det. Man måste veta var man har varit någonstans för att kunna veta var man är. Mm. Och för att kunna dra en tangent i utvecklingsriktningen så är det ju helt ovillkorligt. Konstigt alltså. Mm. Så är det. Vi skriver den 18 januari 2023. Och minsann, det är piglördagsmys. Och då är det dags för ett onsdagsmys också. Ja. Ja, vad ska man säga egentligen? Det finns ju en del att säga. Det gör det ju faktiskt. Mm. Det gör det verkligen. Den här historien, den är konstig alltså. Konstigt. Vi har ju fastnat vid olika delar, eller fastnat, uppehållit oss vid olika delar som vi har tyckt vara och bedömt vara viktiga att fördjupa sig i för att kunna skapa en helhetsbild. Mm. Det verkar mer viktigt hela tiden att kunna göra det alltså. Ja. Men först, som vanligt, som alltid, så ska ni ha det största av tack för allt det ni gör i det här jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Mm. Ni är fantastiska. Ett monumentalt tack för gåvor på Swish och Patreon. Tillika för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Det här är fantastiskt alltså. Ja, de här poddarna liksom, de är bra alltså. Det är så. Mm. Mm. Det är fantastiskt där. Ja. Wake Up Globe, ja, Johanna och ja, Mikael där. Mm. Gör nog vad de ska, så är det nog. Ja. Vet man ju aldrig vad de tänker på egentligen, så det kan man ju inte, det kan ju ingen annan än de själva veta såklart, men ja, det ser ut att gå som det ska med det mesta faktiskt. I USA till exempel, det här med Rhinos, utrenskningen av de egna leden där, ja. Just det, ja. Mm. Vi får ju tacka vår Gud, nu ska jag inte komma in på det direkt här, men vi får tacka vår lyckliga stjärna då att den här djupa staten, om den finns alltså, om den finns, ja. Mm. Paasikivi verkar inte riktigt pigg på diskussionen där på något vis alltså. Men han vidgår i alla fall att människor har rätt i sina egna känslor i någon form av utsträckning, oklart vilken egentligen. Mm. Undrar om man har så många val den där. Ja. Jag vet inte. Det kan ju vara så att han är planterad från start så att säga och håller ett slags tempoanpassning här på opinionsbildningen i den delen. Det skulle kunna vara så, ja. Mm. Konstigt. Mm.
Ja, skämten är ju inte så där överdrivet subtila om vi säger som så liksom. Nej, jag vet inte. Mycket märkligt det där med vår historia. Mm. Det där med gamla tiden. Där. Vi var ju varit lite inne på det där med Ansgar där och den här blixten som slog ner den där kyrkan där och förvaras i någon dokument där verkligen. Det fick man aldrig, börja ju brinna. Mm. Det var ju sådär konstigt. Ja. Det var kritik som framfördes mot att historieskrivningen grundas på ett enda dokument, va? Var det inte så lite grann? Ja, jag tror det. Mm. Men sen är det ju nästan soprent alltså. Det är ju nästan soprent. Och ja, så vi har ju inte någonting att relatera till. Och ser man internationellt sett så verkar det vara lite likartat där. Mm. Det fanns något som hette Merovinger. Mm. De var så att säga tillskyndare av arianismen. Mm. Arianismen, ja. Den där har vi skrivit om också, va? Det var någonting med Athanasius och Konstantin, va? Konstantin där med godkännandet av kristendomen. Det var ju förbjuden tidigare, men godkännande. Men man gjorde med vissa omarbetningar skulle man kunna säga. Mm. Arius där, det var en snubbe som låg bakom den här. Just det. Fast det var några arianska krig också. Så där. Arius var mer inne på det där med att Gud var allt och allt var ett, annars var det ju inte allt. Och man skulle kunna säga att han var mer inne på den semantiska delen, alltså den språkliga delen av det där, ordens betydelse i de här sammanhangen. Mm. Ja, just det. Men de här uttolkarna av texterna, de hade lite monopol på den tiden kan man kanske säga. Ja. Så för Athanasius och för Konstantins räkning så hade man ett litet kyrkomöte. Mm. Lite mer än ett stiftsmöte faktiskt. Mm, i Nicea 325 efter Kristus där. Mm. Då tog man bort en massa evangelier där. Undrar om det låg liksom i linje med någon form av maktutövningsambitioner. Undrar om det där återkommer i anledning av den ryska ortodoxa kyrkan där. Och mm, pastor Kivilär har sagt någonting om att det där var rena KGB-gangsterna, alltså Kirill. Mm. Ja, det där var konstigt. Konstantin, ja, Konstantinopel. Konstantin den store, ja. Mm. Konstigt. De där merovingerna där, de hade ju vissa idéer om det här med, ja, man skulle kunna säga, sammanfatta det lite grann som att de hyllade det naturliga ledarskapet, alltså. Mm. Vad som var bäst för människan i stort alltså. Mm. Sen tog sig det där ut i lite olika riktningar och sen var ju så att säga bildningsnivån på det allmänna medvetandet vad det var vid den här tiden, det får man ju också ta en inte obetydlig hänsyn till. Nej, så är det ju. Mm. Konstigt som fan det där alltså. Konstigt som fan helt enkelt. Mm. Och så var de långhåriga också. Mm. Det var de, ja. Gjorde man med slavarna? Fanns det slavhandel på den tiden? Vad hade de för frisyr? Mm. Var det en signal? Mm. Kan ha funnits en biokemisk anledning kanske? Mm. Man vet ju inte. Det skulle ju en djupa staten att berätta naturligtvis om den finns. Alltså. Mm. Det är en del grejer som går ihop rent historiskt. Man börjar snacka om, ja, på alternativmedier kanske man inte säger det så mycket. Men några i alla fall säger ju att det här har ju hållit på i tusentals år. Och det kan ju vara så som vi har sagt tidigare. Det börjar ju lite grann med att vi tar upp den här rökstenshistorien som kommer så påpassligt i tiden. Alltså. Det är ju som man tänker sig. Han kanske finns ändå, det där överväsendet Gud alltså. Mm. Det är en konstig historia där, tycker jag är konstigt. Mm. Heliga trefaldighet, den heliga ande, vars existens
bygger på att icke-existensen inte kan bevisas. Ja. Det är som att tro på jultomten. Ja, Sankt Nikolaus alltså. Mm. Vem var, så att säga, narrativskapare egentligen? Alltså det var Athanasius. Ja, men se där, vilken tillfällighet. Ja. Tomtar och troll, ja. Tomtar och troll, ja. Trollen mår inte så bra nu när bottarna blir avslöjade. Mm. Konstigt. Det är konstigt hur det kan bli allting. Mm. Merovinger, ja. Simson var en meroving. Mm. Den här åsnekäken alltså. Mm. Åsner. Man brukar säga det om folk som inte tänker så bra. Sådär. Mm. Sådana som käften glappar på i tid och otid. Mm. Simson tog en åsnekäk och slog. Frågan är om det var därmed eller därvid. Tusen filister. Mm. Konstigt. Konstigt. Jesus gillar ju ändå inte månglarna i templet. Mm. Det verkar som att Simson hade vissa idéer i det. Ja, den längdsträckningen helt enkelt. Eller vägsträckningen också. Alltså, hur var det? Det var en blind, va? Som ledde honom in i templet. Så rev han bort de bärande pelarna där. Och så störtade templet in i huvudet på månglarna. Mm. Konstigt gjort. Liksom lite samma tema. Ja. Full för frestelsen gjorde han också. Delilah. Just det, det gjorde han. Det är det som är problemet. Falla för frestelsen. Att inte värna sin moral i en tillräcklig utsträckning. Ja. Eller kanske förr eller senare tro allt för gott om sin omgivning. Lite krygers kanske. Mm. Ja, vad ska man säga? Sammantaget, ur det resonemanget får man väl se det som tämligen naivt att tro att någon ens skulle räcka med att berätta om Ivar Kryger. Det kan jag hålla med om faktiskt. Men, ja, det är ju i alla fall så det är då. Och ja, som sagt, tiden går här i världen. Det gör den ju onekligen. Och vi blir allt mer medvetna. Medvetet medvetna om hur verkligheten är beskaffad. Men det går inte att göra för fort. Det måste finnas en bromsmekanism här alltså. För rätt vad det är så går det fortare än vad man klarar av att kontrollera. Det går redan fortare än vad vi önskar oss. Ja, de riktigt naiva vill naturligtvis ha det färdigt på en gång och slippa bry sig. Men som sagt, har man inte förstått att samhället bara kan förändras om individen förändras, ja, då får man göra läxan en gång till helt enkelt. Då har man IG på redovisningen. Ja, så är det ju. En som ofta har IG i överkant eller underkant blir det väl snarare då, det är ju Marcus Oskarsson som idag tar upp att en helikopter har störtat i utkanten av Ukrainas huvudstad Kiev. Mm. Ja, och det verkar ju vara så att man har packat ihop folk. Man lärde sig inte av det där Polen-exemplet där. När hela den här Kaczynski-gänget där gick i backen. Det finns ju konstiga filmer från det där också. Ja, i skogen där. Mm. Hade inte CIA i Black Ops i närheten av det där? Jag vet inte. Kanske det, kanske. Ja, eller Black Site snarare. Ja. Mm. Vad var det här för något? Anna Lind. Bromma. Egyptier. Konstigt. Det var stupa... Ja, djupa staden var den inblandad i det där, tror jag. Ingen aning. Ingen aning. Nej, faktiskt alltså. Det lutar åt en olycka alltså. Ja, det säger en reporter på SVT. Ja, då måste det ju vara så alltså. Då måste det ju vara så. För de är ju inte ute i något annat syfte än det allmännas bästa. Mm. Och frågan är hur länge man kan tro att det är det allmännas bästa man verkar för.
Det förutsätter ju några saker att man tror, till exempel att man skiter totalt i det här med att individen måste utvecklas. Det är så. Mm. Självbildsrevision är inte modellen, och ja, den psykosociala olägenheten i Sverige, eller ja, den är inte så dålig, den är ganska bra. Så man blir lycklig om man bara gör vad man ska i det här systemet. Det är liksom själva poängen. Mm. Det syftar inte till att göra allt färre, allt rikare på allt mer, allt fler människors bekostnad. Det är inte det systemets grundmodell är. Nej. Och det där med monetär mekanik, det ska vi bara inte tala om. Hur länge kan man blunda för det där, tror jag? Jag vet inte. Det kanske inte är så. Det kanske inte finns. Man kan ju plocka ner det här. Det är väldigt, väldigt enkla storhet. Vad sägs om man skulle ta... Ja... Det moderna krigets beståndsdelar till exempel. Och sen dissekerar man de här då. Mm. Titta på dem var för sig och se vilken roll de spelar i utvecklingen i dagens samhälle och den geopolitiska utvecklingssituationen. Mm. Kan man tänka så? Mm. Det gör inte Paasikivi och det gör inte SVTs reportrar. Nej, det gör de inte. Nej. De gör inte det alls. För då hade de inte kunnat säga som de gör. Nej. Alternativt har de förstått det naturligtvis. Alltså. Mm. Men då är det lika illa oavsett vilket egentligen då. Mm. Det man kan säga är ju alltså att det måste finnas en bromsande effekt för att det här inte ska gå överstyr alltså. Och att den här verksamheten som vi utgör är oändligt mycket starkare och mer ja, kraftig helt enkelt. Omfattande. Mm. Än vad någon av oss kan föreställa sig. Mm. Så det blir lite gnälligt på kammaren mellan varven. Men det får man ta nu. Får man bita ihop alltså. Mm. Ja. Kanske kan man så här i efterhand tänka. Varför åker så många av de närmast i samma helikopter och riskerar att en sån här sak kan hända, säger Bengt Norberg till SVT-kanalen. Ja, eller till TV-kanalen. Jag vet inte. Det där är ju liksom, är inte det konstigt? Alltså att man inte kommer på att det där är kanske direkt olämpligt. Jag vet inte. De här människorna som håller på med säkerhetsarbete och strategi och såna här grejer. De verkar ju närmast vara helt ute och cykla. Mm. Det verkar de vara. Ja. Och nu när historien knyts ihop på djupet i tiden här. Det är ända nere på merovingerna. Mm. Och det var ju liksom ingen folkgrupp det där alltså. Mm. Arianer. Det var ju alltså en åskådning alltså. Mm. Är det någon som är förvånad över att arianerna med tiden blev till arier istället? Det är mest indelande begreppet av alla de där superrasisterna. Jaha. Mm. Men å andra sidan kunde man bli hedersarier även som Hitlers chaufför och livvakt där. Mm. Emil Maurice. Ja. Mm. Det var konstigt hur det kunde bli så. Det där med genetiken verkar konstigt i det sammanhanget. Annars är ju genetiken i Europa nästan hela tiden nu. Och det kan man ju tycka är märkligt kanske. Mm. Eller kanske inte är så märkligt i det här. Nej. Det kanske inte är så märkligt, nej. Nej. En åskådning. Ja. Man får se på saker som man vill alltså. Man får tycka vad man vill alltså. Mm. Konstigt alltså. Men då blev det helt plötsligt någonting helt annat. Mm. Ja, det låter som att makten har varit i farten. Det har varit i farten heter det. Mm. Det verkar lite så på hela taget. Mycket speciell situation det här vill jag påstå faktiskt. Mm. En av de mest speciella. Och inte blir det just mycket bättre det här med Greta och klimatrörelsen nu alltså. Ja, blir hon gripen där nere i Tyskland någonstans eller så kanske. Mm.
Just ja, Västfalen var det va? Mm. Ja, de skulle gräva upp där någonting. Gräva brunkål va? Mm, brunkål också. Ja, brun. Färgen brunt också. Ja, ja. Västfalen var det inte någonting där. Någon gång. Typ för ungefär 375 år sedan. Ja, sådär. Någonting Stockholmsbyråkratiskt, var det inte det? Jag tror det. Faktiskt. Jag tror det. Mm. Det där gripandet verkar ju... Vad ska jag säga? Det var nästan riggat, säger en del. Jag vet inte om man ska dra det till sådana excesser. Det kanske är sådana deepfake news. Ja, eller deepfake. Mm. Ja, som sagt, Västfaliska freden, nationalstatens inför national, ja, nationstam, ja. Just det, stam. Det är någon folkstam av något slag, ja. Mm. Var börjar och slutar en sån någonstans? Mm. Jaha, sådär, ja. Mm. Inte tanke på land och republik där inte, nej. Mm. Inte just då i alla fall. Inte just då. 30-åriga kriget. Tappade Sverige liksom all makt momentant den veckan då? Eller vad var det som hände egentligen? Man hörde liksom inte själva nedgången. Var det så mycket krig då för under den här konstiga som måste ha varit nedgångsperioden? Vad hände egentligen? Mm. Det tog inte så lång tid så dök det upp något annat. En annan fenomen. En annan komponent i det moderna kriget på ett annat sätt liksom, dök det upp ungefär 1668 i Stockholm. Min sanja. Mm. Alla andra länder var så glada och lyckliga. Inte polackerna i och för sig. Nej, de sa någonting om kom den svenska syndafloden. Jaså, verkligen? Ja. Då var ju merovingerna borta i alla fall, det var helt säkert. Mm. Så ja. Simpson också va? Mm. Gazas portar. Ja, lejonet. Mm. Sådär va? Sådär kan man väl säga ändå. Mm. Lite speciellt alltså. Mm. Religion är nog inte så bra om den korrumperas. Jag vet inte, kommer ni ihåg någon annan religion som har korrumperats? Va? Islam? Ja just ja, det där är Saudi. Kungariket Saudi. Uppdelningen av det här, de här heliga platserna. Mekka och Medina och uttolkningsrätten där av familjen Wahhabia. Wahhabismen, ja just det, precis så. Ja. Sunnisekteristisk extremism alltså. Mm-hmm. Den där panarabismen som fanns tidigare. Mm. Den var ju inte så bra. Den verkar ju liksom enande och inkluderande. Då man byggde hus bredvid varandra oavsett religiös tilltro. Det där gick ju inte alltså. Man måste manifestera religionen som maktinstrument här och på något vis. Mm. I västerlandet var det lite annorlunda, så då hade man liksom tappat momentumet i religionen. Så då fick det bli något annat istället. Mm. Ah, parlamentarismen, ja just det. Just denismen. Mm. Men det är ingen risk att den var korrumperad från start och infördes av de intressen som redan kontrollerade situationen. De kom inte på det, utan den här kom lite grann underifrån och snedden på något vis, oklart håll då kanske, men ja, det måste vara så va? Mm. Sven Hedin, ja, borgårdstalet, ja. Han var väl handelsresare och samlade in gamla böcker också, eller jag säga, men det var han inte, upptäcktsresande där va? Samling gamla, det var till och med filmer där, filmatiseringar. En blandning av Sven Hedin och Heinrich Himmler på något konstigt vis. Mm. Men å andra sidan var ju Sven Hedin Heinrich Himmlers idol och Hitlers också. Mm. Det var han, ja.
Han kände väl till lite om rasbiologin i Sverige, gjorde han inte det? Den där med Retzius och Montelius och det här gänget, gjorde han inte det? Jag för mig det. Alltså, jag tror att en av de bättre böckerna man kan läsa i ämnet är den här Maja Hagerman, Det rena landet faktiskt. Den är, fyller sin roll ganska väl, fyller sin funktion oavsett syftet bakom skrivningarna. Det går inte att missa om man förstår lite till från olika håll där. Alltså vad fan som har pågått. Faktiskt, det där var ju konstigt. Tänk att de aldrig har kommit på att de måste samverka globalt. När man ger sig på en globalt etablerad företeelse. Det är ju otroligt konstigt när varje land är beroende av sina internationella förbindelser i form av handel och så vidare. Ekonomi, övergripande, Bank of International Settlements 31. Att de inte ens förstod då alltså. Det var ju konstigt. Ändå satt det samma lirare bakom reformationen av det tyska banksystemet som satt som ordförande i tyska naturleveranskommittén och bestämde vilka priser man skulle klära mot varandra för till exempel då kol mot stål. Kol- och stålunionen, ja. Fackföreningar. Tänk vad tokigt. Att verkligen finansieras av ett CIA, eller som ett CIA-projekt, det är ju jättekonstigt. Eller hur? Det är ju konstigt, det kunde bli så, va? Ja, det är skönt att veta i alla fall att en del saker kommer inte alla ta upp inom alternativrörelsen, så är det ju. Det blir tydligt då, det blir ju det. Det blir ju faktiskt det. Vi måste enas. Vad sägs om att enas om var vi har varit och varför, till exempel. Och sen kan vi ju ta och adressera då. Ja, vad sägs om monetärmekaniken bakom det här då? Jag vet inte. Kanske inte så. Man kan inte riktigt kräva kanske självbildsrevision ska stå som portalparagraf i arbetsbeskrivningarna. Det går igen lite för svårt kanske, men man kan börja med det fäster an på girigheten. Man blir blåst här nu, va? Och sen får man förstå att det kanske inte blir egentligen på långt sikt där om man inte vill vara ensam kvar med alla jordens tillgångar. För det där med 5% kan man glömma då, alltså. Var ska de komma ifrån? Om ingen annan betalar dem. Det är lite lustigt, det är tjusigt på något vis det här. Jag måste säga att jag är imponerad av den här artificiella intelligensens planeringsförmåga strategiskt, alltså. Det är lite bra, alltså. Den kan hålla i många saker i huvudet, alltså. Ja, som sagt, stackars Greta där får utgöra någon form av manifestation för att gräva upp strukturerna bakom den västfaliska freden. Konstigt hur det kunde bli, alltså. Cromwell, ja. Kan man ju tänka på. Man kan tänka på Sullivan Cromwell också i det här. Samma namn där i en del. Donald Trump, han säger nu öppet att han jag bekämpar den djupa staten och jag vinner, säger han. Men så är det ju. Så är det ju. Det är så absolut odiskutabelt. Svenska medier. Passikibi. Vad säger de? Det är fel. Ja. Säger ingenting. De tiger. Har de något att säga, tror jag, den meningen? Nej, det kan de inte ha. De kan inte det helt enkelt. Utan de måste spela det spel de spelar. De måste kliva på stegvis hela tiden. Det finns inget val. Nej. Det är ju så. Och eftersom man vet hur den här gameplanen ser ut för den djupa staten. Det är ju inte så svårt.
man kan utgå ifrån monetärmekaniken. Ja, den går ju alltid hem hos den breda massan när de förstår att de är lurade. Den kommer de aldrig undan, kommer aldrig runt det. Ja, det är helt otroligt alltså. Men om man säger det här nu då, så här öppet och ja, kan det här ha varit planerat? Alltså, eller har han bara haft tur i alla lägen, alla avseende, det västerländska flaggskeppet vi pratar om alltså. Han bara satt och gissade hela tiden. Det verkar precis som att det är riggat trots allt alltså. Det verkar ju precis som det är alltså. Det måste man säga. Det är ju konstigt med allt det här. Ja, men man kan ju aldrig idag så sagt. Ja. Det börjar dra ihop sig så smått alltså. Våra önskningar om att det ska ner till. Eller sakta ner till trots då. Ja. Det blir ju bara värre nu alltså. Precis exakt som vi har sagt att det ska bli. Och det måste bli så bara. Ja, och det blir en del lidande. Det blir exakt så mycket lidande som behövs alltså. Det är vad som gäller. Alltså, det är inte 17 spänn dieseln alltså. Det var fel och det var, ja, det var så där kan vi säga. Helt enkelt. Det kunde ha så att säga mätts av lite bättre. Kort sagt. Ja, speciellt alltså. Och ja, republikanerna, de hyser oro över Hunter Bidens registrerade hyra och depositionsbetalningar på $49,910 eller efter flera inkonsekvenser som rapporterades av Breitbart angående Hunters tillgång till huset i Delaware då. Och ja, vad ska man säga här? Alltså, det handlar ju om den här laptop from hell, alltså den som numera faktiskt existerar som tidigare inte alls existerade. Och jag vet inte, det där är ju någonting som verkar väldigt konstigt. Alltså, vadå inte existerar nu? Ja. Och han betalade en hyresdeposition alltså. På $500,000 ungefär, eller $49,910 till House of Sweden för ett kontor för familjeföretaget Bidens satsning på den ökända. Ja, det är ett Kina-företag, China Energy Company då. Konstigt. Väldigt konstigt. Vad Statens fastighetsverk, hur förhåller de sig till det här och den här utredningshetsen som pågår i kongressen? Känner inte de liksom någon oro för det här? Om det skulle visa sig vara sant att det är så här, att det har varit en flagrant samverkan med främmande makt för delar av, ja, vad ska vi säga, residentadministrationen kan vi säga. Ja. Inte det liksom någonting som strider mot den amerikanska konstitutionen och medverkar till det? Är det liksom, ska man hävda god tro? Att man inte undersökte de här bolagen och intressena bakom det där? Utan man låter det istället verka och man låter, ja, jag vet inte. Konstigt. Statsförvaltningen alltså. Ja, det är någon form av delaktighet måste man nog kunna se det som i alla fall. Det måste finnas, ja, det måste finnas en undersökande plikt där som måste idosats. Det minsta man kunde ju begära, det var ju att man gick till sin egen underrättelsetjänst och MUST eller säkerhetspolisen och bad dem kontakta då amerikanska underrättelsetjänster. Och sen att man så att säga kontrollerade de uppgifterna själv efter egen förmåga. För det gjorde man väl? Eller gjorde man inte det? Och varför gjorde man inte det i så fall då? Det där med att försämra Sveriges relation till främmande makt. Ja, hur blir det där egentligen? Vad sägs om att medverka till att försämra amerikanska relationer till alla andra makter? Är det någonting dåligt då eller?
Jag vet inte, det kanske rent av är någonting som amerikanska militären kan komma att intressera sig för. Ja. Det kan det ju vara. Det kan ju inte uteslutas helt och hållet. Det är ju konstigt det där alltså. Verkligen. Verkligen svårt att förstå faktiskt. Och ja, det ser ut som vanlig banal korruption alltså. Ja, Kina betalar till Hunter och Hunter betalar till Joe och Joe säljer ut Amerika. Ja. Och den amerikanska befolkningen förlorar medan familjen Biden blir rik då. Mm. Bara samverka till det alltså. Eller medverka till det. Kan det verkligen gå klart? Ja, det kan det kanske. Men det är ju givet då att man inte har en massa andra grejer som så att säga, som black om foten. Alltså. Det måste ju vara så. Då kan det kanske gå klart. Och då får vi väl hoppas att Sverige inte har ett enda case då av korruption av globalister i andra länder. Ja, det står ju och faller lite med det. Börjar man se att det här är systematiserat, att det är liksom institutionaliserat, satt system alltså. Mm. Ja, då vet jag fan hur det går alltså. Ja. Då kanske det är bra att Andreas Norlén åker runt och babblar till höger och vänster. Mm. Kanske är så. Jag vet ju inte. Man vet ju inte riktigt. Nej. Det är konstigt alltså. Och ja, World Economic Forum pågår ju och nu ja, kommer det rapporter om att alltså säga lyxfnaber då, ja, stiger ner från himlen, höll jag på att säga, men ja, hur konstigt alltså. Mm. Och där är Lacho. Att de där kommer dyker upp där. Tänk att ingen på deras säkerhetstjänster och säkerhetssidor på alla de här stora företagen och sådär kommer på att det där kanske man ska akta sig för så man inte hamnar i en utpressningssituation. Helt plötsligt blir det här en helt offentlig industri, va? Ja. Ja. Ja, det är ju inte en möjlighet att de här hotellerna, alltså, för det börjar väl på ett hotell, va? Var det inte så? Men bjöd in världens ekonomiska ledare till något hotell, var det inte så? Jag tror vi har skrivit lite om det där faktiskt. Ja, just det. Ja. Just det, ja. Mm. De där hotellen, ja. Mm. Färdigbuggat. Och då menar vi inte danstillställningsvis, nej. Nej, det menar vi inte. Mm. Hur låg nivå är det här på egentligen, tror jag? Mm. Det är konstigt. Jag kommer ihåg Denise. Mm. Hon var ju så att säga lite fiffig på sig. Hon skulle in sina donner från Horgatan och Malmskillnadsgatan. Mm. Det där var ju lite speciellt. Mm. Ja, mycket speciellt faktiskt. Torsk. Också speciellt när man tänker på det ur hållhaks-business-perspektivet. Mm. Det är speciellt då. Faktiskt. Mm. Men det gäller att vara artig. Det gäller att vara kall. Det gäller att ha korten nära kroppen hela tiden nu. Det är viktigt, det är viktigt. Ja. Det är ju så tjusigt. Och man får väl nästan säga att ja, det är lite grann som att leva sina drömmar just nu. Och det är ju inte alltid man... Eller kan man också säga att det är liksom en ganska hög nuvaro då liksom. Mm. Härvaro i nuet. Mm. Det är ju så, den ökar, det är liksom det som är prylen. Mm. Den växer.
Den tycks växa fan i mig i takt med att befolkningen får en ökad medvetenhet om vårt historiska arv. Det tycks vara så i alla fall. Man kan nästan lukta en ära av det där så. Det är väl ändå tjusigt. Och jag ska säga oerhört glad och tacksam för att vi befinner oss i det här utvecklingsförloppet tillsammans. Det är helt otroligt. Det går inte att beskriva med ord, och jag är ju kanske inte känd för min ordfattighet och min bristande formuleringsförmåga, det är jag ju inte, men i alla fall, man blir nästan mållös, alltså nästan ska jag säga sådär. Jag får ringa till de jag brukar älta med och sen så får jag fart på snacket igen helt enkelt. Och det är ju så att vår psykosociala välmående ökar ju nu då rätt dramatiskt. Den djupa statens psykosociala välmående går liksom, ja, man kan säga att det går åt andra hållet. Liksom. Det blir en spegelbild på något vis. Alltså. Från en origopunkt där. Och Biden sitter fast med att ha tagit hemligstämplade dokument. Alltså. Men om man tänker åtala Donald Trump eller inte, då vet man inte riktigt. Men det förefaller väl föga troligt egentligen. För då måste man åtala Biden. Ja, så det kanske man ska skita i då. Alltså. Då blir det den 25 istället då. Det är det 25 då. Ja, en del från Göteborg, de tror till och med att det här med 25 kan ha bäring på ett datum. Bara för den saken skulle, bara för att göra det här lite mystiskt, frimureriskt och djävulusiskt och satanistiskt och... Ja. Tänk att Paasikivi drog det kortet ändå, det var gulligt tycker jag alltså. Ja, nu har det gått från att vi var nazister till att vi är satanister, ja. Ska vi åtala alla satanister då, får man väl fråga de som tycker att det finns satanism. Och finns satanism utan religion? Är det där då? Finns ingen risk att de här religionerna används, korrumperas för att verka som verktyg för makten? Finns det inget sånt? Det är ingen strateg på den djupa staten någonsin kommit på. Nej, inom den djupa staten menar jag, förlåt, inte på. På statsförvaltningen kanske. Jag vet ju inte riktigt. Ja, herregud, ja. Det är allt. Ja, men vi är en del av alltet, som sagt. Och jag vet inte riktigt om, ja, det här med att Donald Trump är president och får avklassificera det här. Jag har tagit upp det några gånger nu. Ska man missa det hur länge som helst i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna? Hur går det här med deras trovärdighet om de håller på så här för länge? Kan det vara så att de inte har något bra spin på det? Kan det vara det? Ja, han har ju sina dojer på det torra, det är helt säkert. Ja. Just det, det har han faktiskt. Han räcker med att han tänker att de är avklassificerade, så är de avklassificerade, punkt slut. Det är ju konstigt. Så vad är det han mer har avklassificerat, eller vad är det egentligen han har avklassificerat? Kan det vara någonting om underlivsporslinet? Kan det vara någonting om, ja, nyckelpersoner i senat och kongress som kan förvänta sig få ett åtal kanske, eller rättsliga påföljder, eller kanske rent utav militärtribunaler? Ja, man vet ju inte riktigt, men allt det här, det är ju hypoteser förstås, så där. Det beror ju på, eller bygger på ska jag säga, att det här med den djupa staten faktiskt
är någonting som verkligen finns och existerar. Vi är ju lite vid en brytpunkt här hemma i Sverige också med det som landskap och lag bygger, det svenska rättssystemet. Ja. Nu är det någon som är ensam pretendent till riksåklagarämbetet. Det är från riksåklagarämbetet som är pretendent till att bli hovrättspresident i Svea hovrätt. Man kan ju säga att det är antingen det ena eller det andra. Det är antingen någonting väldigt, väldigt bra. Eller samma skit som vanligt. Och det i sin tur innebär ju implicit då att antingen är det här planerat eller inte. Exakt ja. Ja, då kan man säga att du får Svea hovrätt en rätt så tungt vägande roll vid behov. Och man kan säga att högsta domstolen, de hinner aldrig dit upp i processerna innan de är utbytta, så det spelar egentligen ingen roll. Nej, det gör ju inte det då. Jag undrar hur det är. Ja, eller jag kanske inte undrar så mycket egentligen, jag vet ju inte det. Ja, som sagt, det här med Joe's Garage och då han spelar samma gamla visare som Zappa uttryckte saken. Det är väldigt optiskt, helt enkelt. Ja. Man vill inte att allmänheten ska inse att Biden-familjen är kriminell och att Trump inte är kriminell. Krim, ja. Ja, det här bygger ju på att en del andra figurer i de här sammanhangen som George Bush och Barack Obama och Biden då, de hamnar på något vis i Hunter Bidens laptop. Det här, det bryter ut därifrån och så slår det här in då på amerikansk inrikespolitik från Ukraina och sen kommer amerikansk inrikespolitik slå in i Sverige. Jag tror jag sagt det här någon gång faktiskt, men jag kanske har tänkt snabbare än vad jag lät munnen går då kanske. Eller jag kanske inte sa det. Eller gjorde jag det? Ja. Som sagt. Och ja. Det där är rätt så speciellt alltså. Och det här med att underrättelsetjänsterna backar upp Biden så ljög friskt om vad Hunter Bidens laptop innehöll. Och det här gjorde ju Biden också, Vita husets tidigare presssekreterare Jens Saki och korrupta politiker och många andra. Vad säger det för någonting? Och FBI och Department of Homeland Security och CIA och andra underrättelsetjänster har fått erkänna att de visste att laptopen innehåller massor med konstig information alltså, som inte rimligtvis kan antas sakna möjlig påverkan för det högsta ämbetet inom den verkställande grenen av amerikansk förvaltning. Och de sa ingenting. Nej, konstigt. Han kom ju från New Sweden, gubbevars. Han hyrde ju hus i eller lokal i House of Sweden och så vidare och så vidare. För någon skulle missa det här alltså. Och nu knyter vi ihop allt från Merovingerna till Vita huset och Hunter Bidens skitiga krackrökande. Det är ju så, det sitter ju ihop. Allt är ett, jag tittar. Det är ju det. Han hade ju rätt den här Arius. Det går mig fram nu. Vad konstigt att det blev så motarbetat och förbjudet det där.
Mm. Man var till och med tvungen att göra arianerna till arier. Och Sven Edin var med också. Ja, titta där. Ja, han såg i Borgårdstalet som sagt. Mm. Det var ju Lacho. Mm. Det här var inte riktigt lika, ska vi säga, särpräglat på redan 30-talet faktiskt i Sverige. Det kan man inte säga om man tittar dåtida press. Ja. Oh. Jävla tur också det där med pressen alltså. Att de flyttar de där arkiven. Mm. Det är ju speciellt alltså. Man skulle nästan kunna ana att det finns ett syfte, en tanke i den meningen. Mm. Ja. Oh. Faktiskt alltså. Vem vet? Vem vet vad det blir av det här? Den som har lite fantasi kan ju i alla fall fantisera om hur det skulle kunna bli utifrån vad man redan vet. Det handlar ju någonstans om att förbättra sin egen individuella förmåga att processa sina minnen. Det är ju det. Att minnas sina minnen lite mer kanske. Lägga dem närmare ytan. Öka det medvetandet eller så är jag precis. Alltså, ta bort saker från det omedvetna, lägga det i det medvetna hyllgången där alltså. Mm. Så den lilla roboten som kilar och hämtar saker ur de här facken då. Lättare, ja så alltså. Mm. Just det. Ja. Det där är ju konstigt. Vad ska vi med de där till då? Det är ju konstigt. Har vi ställt den frågan kanske? Ja, det där, ja, att ljuga det gör man på daglig basis gentemot den amerikanska befolkningen alltså. Så det var enkelt för underrättelsetjänsten att påstå att laptopen innehåller rysk information, desinformation till och med. Ja, nu låter de, då lät de lite som Paasikivi faktiskt. Ja, Paasikivi kanske inte känner till sin egen historia. Mm, han kanske inte visste vem Mannerheim var. Han kanske inte visste vad Stella Polaris var. Han kanske inte visste vad monetär mekanik är för någonting. Han kanske inte visste att ekonomi är, eller utgör ungefär 15% av det moderna kriget. Det är ungefär 3 gånger så stort som den kinetiska delen som han emanerar ur. Mm. Men han kanske skulle kunna vad det med krigsekonomi tror han känner till. Ja, han står ju och säger att han känner till lite om att vad USAs ekonomiska situation betyder i det här sammanhanget. Han kanske inte känner till skuldmättnad. Det kanske han inte gör. Alltså, men då får vi väl ändå säga att då är det ju som det är va? Mm. Är det inte bättre än så är det ju inte det. Nej. Det är ju faktiskt så. Mm. Men det hjälpte inte förr att säga att man bara lydde order. Det var förr om åren i alla fall. Och det var ändå riktigt teaterrättegång alltså. Det var inte en siffra rätt när man pressade sig ur vid Washington-förhandlingen och slapp Nürnberg i den meningen. Mm. Reformationer av banksystemet. Redan där borde ju vem som helst ha fattat att jaha, ja, är den där igen liksom? Mm. Tyska örnen, stora kors och hela programmet. Jag brorsan känner inte till det liksom. Nähä. Okej. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är alltså. Jaha. Vad ska vi säga? Varför skapar man ett sanningsministerium då? Och det kan vi förstå på sina håll tycker man då. Men man kan också förstå att det kan man förstå varför. Mm. För ingen är så jävla dum som skapar ett sanningsministerium. Men alltså den Rubicon-punkten hade det allmänna medvetandet redan passerat när det här skapades. Ja, och det fick ju läggas ner pronto liksom. Mm. Så det var inte liksom riktigt bra det där. Nej, det var ju inte det helt enkelt. Inte alls faktiskt. Ja, mycket, mycket märkligt. Eller inte alls så sagt. Man skulle kunna säga att när det skapades ett sanningsministerium om man inte börjar misstänka att att det här var planerat.
Då kan man säga att man tror lite för mycket på tomtar och troll. Men då ska man ha klart för sig att jag har klart för mig det här nu. Och hade då. Vad det berodde på. Jag, som sagt, jag har ju ganska, med ganska stark emfas anfäktat då att det här är planerat. Och det har man kunnat se länge alltså. Helt säkert. Riktigt, riktigt länge. Man har kunnat se det så länge att, ja, det är frågan om hur man ska se på dagens investorledning. Men den breda massan kommer aldrig köpa det. Det kommer inte att hända. Nej. Där går gränsen. Där går gränsen. Det är liksom där i brytningen ligger numera. Det där är som det är. Och vi har sagt, vi har snackat om något lock där då, då. För att hålla den här korruptionen, ja, intakt då, för att kunna röka ut den, operera bort den. Man kan liksom inte plocka bort toppen så här, för ja, då är det bara nästa man i samma, så att säga, mentala disposition som kommer att fylla eller axla rollen där. Ja, det är ju så det är. Och ja, hur länge då är det här då? Ja, 78 hördes väl, eller hörde någon i Wallenberg-familjen talas om. Oj, ja, jag vet inte. Och det här sanningsministeriet fick alltså stänga direkt efter öppningen i princip alltså. Ja, det där är som det är. Och det här med World Economic Forum, det är ju, får man ju vara närmast imbecill för att inte förstå vad det där är för någonting nu när hororna flyger in och bokar hotell och liksom, och de sen går till det hotellet där, men liksom, ja, och samma sak med pedoprylen där. Det var vi väldigt snara med och fick vi halva alternativrörelsen på oss då liksom. För vi inte skulle liksom göra något. Jag var liksom lite diktatorisk på insidan på, av den här folkrörelsen då. Så jag sa att vi låter bli att fingra på det där. Speciellt det här med Pizzagate låter vi bli. Alltså det är minerad mark så det räcker. Det är precis som det vi ser nu med passekivet och satanismen. Då försöker han förlöjliga det här istället. Det är precis vad som hade hänt om man sprang på det där alltså. Det är självklart att det finns. Ja. Det finns absolut. Men att man sen slår mynt av det på det sättet är helt självklart. Ja. För vad är det då egentligen det här är för någonting? Det är samma sak som i Davos faktiskt. Vi kan säga så här, det finns inte ett enda kvinnotyg där i så där, umgängesbranschen som inte vet vem som bestämmer helt enkelt. Hon är dessutom inte ett skit rädd för det offentliga. Ingen av dem är det. Men av någon anledning så är det så. Och det är ända ner till nivån på en sån som Denise var på Malmskillnadsgatan i början på 2000-talet. Konstigt va? Hur kan det vara så? Ja, vad kan det komma sig? Jaha, och de vill införa Green Deal då, påstår de då här, gycklarna. Och Great Reset och allt vad det ska vara. Och ja, och vi ska äta mat och maska, eller enda mat vi ska äta är maskar och skalbaggar. Och de vill genomföra en väldigt stor depopulation då. Och ja, som sagt, det är ju helt klockrena grejer alltså. Ja, vi ska avfolka jorden. Vilka ställer sig först i kön för att bli avdö liksom? Nej, det var ingen. Okej, nu ska ni äta maskar och skalbaggar. Är det okej eller? Alltså ingen där heller. Nej. Och så alltså. Det där är ju liksom lite speciellt alltså. Ja, det där är udda helt enkelt. Och ja...
Och Schwaben då. Mm. Men varför gör de bara saker som man vet, alla vet, retar upp väldigt många? Det är konstigt det där alltså. Nu ska vi stoppa etylenoxid i maten. Mm. Och det gör vi för att göra er helt dumma i huvudet. Och vi ska fluoridisera er så ni inte kan tänka en enda klar tanke. Varför sa de inte så då? På en gång? Eller är det här någon form av over-the-top-retorik alltså, som är ägnad att vända folk emot den här föreställningen? Kan det vara så? Är det planerat så, tro? Redan från början kanske? För trots allt fanns ju det här Council of Foreign Relations och det fanns Bilderberg och det fanns trilaterala kommissioner och såna här grejer. Mm. Till och med Clinton fick gå ut och säga, det är skönt att ha det nära, så man vet ju vad det bestämmer. Så man är nära till att fråga de som bestämmer sådär. Det var ju konstigt gjort faktiskt. Ja. Och 2500 likasinnade i schweiziska Davos alltså. Och de som deltar vill ha oinskränkt makt i sina respektive länder. De vill inte ha kvar konstitutioner eller grundlagar som länder bygger på. Nej, men de länder som har grundlagar som är så att säga skapade för att gynna de här globalistiska intressena, de ska kanske inte ha kvar sina grundlagar i någon nämnvärd utsträckning i vart fall. Mm, i den delen då. Nej. Det kanske är så, ja. Mm. Men som sagt, om man ser på amerikanska medier till exempel då, liksom, ta X22 då, så det är klart, vad ska man säga då? Hur ska man uttrycka det? Det går ju inte. Men vi är inte amerikaner. Och det här är inte X22. Och hur man löser det där, det är ju som sagt... Det gängse metoden där, det är ju liksom, det är lite, blod, svett och tårar och en hel del krut alltså. Mm. Och det ska väl inte, undanhållas någon att, till viss del kan det nog behöva bli så också där. Mm. Faktiskt. Mm. Men det återstår som sagt att se och vi får hoppas att det inte behöver gå dit hän alltså. Det vore ju faktiskt trevligt tycker jag i alla fall. Och det här historien med World Economic Forum och sanningsministerium och såna här grejer. Det är liksom, det säger bara vad det säger nu alltså. Mm. Och de som fortfarande så att säga tror på de här ansagorna då, liksom på allvar på det viset, de får fan lugna ner sig lite nu. Hjälp till att lugna ner om du förklarar det här. Att, ja, men man tar ju liksom inte den mest ökända rymdskurken i filmhistorien liksom. Och sätter där och sparkar på det heligaste. Ni ska äga ingenting och ni kommer vara lyckliga och ni ska äta skalbaggar och maskar och så vidare. Jag menar, men det är inte så man verkar, utan vi kan säga så här, det är inte på så vis som investorsfären har betett sig för att försätta sig i den här situationen. Så kan man ju lite ironiskt konstatera att det blir ju just det som kommer få påvisa att det är en annan metod så att säga. Det är att verka utan att synas. Det här är inte att verka utan att synas som VF-folk. Det är att verka och synas jättemycket. Så mycket som möjligt. Mm. Det är så. Med det sagt är naturligtvis att det är ju inte så det ska bli som de säger. Det fattar vem som helst. Nej. Men att det där skulle utgöra någon som helst annan företeelse än någonting som är skapat för att motverka den djupa staten och just det framväxten de proklamerar då, det är helt uteslutet. Det där är bara vad det är. Det kommer inte gå. Nej. Och nu börjar ju folk förstå då liksom att de där 2500 människorna eller vad de kan vara, de är ju rätt få och vi är ju rätt många alltså. Mm. Det där, konstigt alltså. Illegalt hatprat alltså. Och det är klart att det måste gå så långt det måste gå. Så är det ju. Mm. Och
Men när man säger så att illegalt hatprat snart kommer till USA. Jag menar, är inte de lite känsliga när det gäller det där med yttrandefriheten ändå? Men alltså, jag har fått det intrycket. Skulle det väcka fler än vad det skapade sympatisörer för att äta skalbaggar, äga ingenting och äta mask? Ja, det är oklart alltså. Svårt att räkna ut. Ja. Eller inte kanske så svårt egentligen, faktiskt. Ja. Ja, konstitutionen står i vägen, ja. Precis, ja. Mm. Och nu finns utredningsmakten där den finns, ja. Jaha. Och ja, det här med pandemin då, den är ju som den är och det kommer att bli ett rättsligt efterspel av rätt gedigna mått. Det internationella läkemedelskollektivet kommer att hamna som det hamnar helt enkelt. Mm. Och ska det här ens vara kontrollerat av enskilda vinstmaximeringsintressen, är det bra eller? Mm. Exemplet som vi just har upplevt pekar ganska entydigt, skulle jag vilja påstå, på att det inte är så bra. Nej. Eller också får man väl välja då, då? Om man vill ha det här som enskilda vinstmaximeringsintressen. Man kanske ska ha stora straff. Vi kanske i Sverige skulle ha med lite mer maktdelningsprincip, med folksuveränitetsprincip faktiskt. Speciellt med avseende på att vi inte ens kan tala om när ett folk börjar och slutar. Eller är det kanske det som är det suveräna? Att ingen vet vad det är. Oklarheten i begreppen. Lite som med rövingarnas hår. Men det är ju själva fan att man lyckas få in det där i grundlagarna. Alltså bara för att det heter grundlag så är inte det någonting som är av Gud givet, alltså naturen. Nej, det är det inte. Allt är Gud. Gud är allt. Alltet. Allting. Vi är delar av allting. Ja, vi är våra tankar och vi befinner oss i vår kropp, vårt tempel. Ja, ja, templet, ja, Simson. Ja, och som sagt, ja, det verkar som Kina är med i ägandeskapet av huset, påstår man från X22s sida där. Ja, men det kan mycket väl vara så. Det kan mycket väl vara så. Men svenska, eller så att säga, Statens fastighetsverk är väl, vad konstigt. Har de gemensamt ägande om Kina i så fall? Jag vet inte. De verkar blandat ihop det här lite grann tycker jag. Men visst, vi får se vad det blir av det. Men alltså så här, strukturen och rörelseriktningen är vad den är nu. Så det är inte mycket att, ja. Det är som sagt, man måste kanske låta bli att prata om att, ja, enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressen ska sköta det allmänna betalningsmedlet. Men alltså, ja, det går inte hem riktigt än helt enkelt. Det är moget, det måste krattas lite till helt enkelt. Det är ju så. Och för det ska smälta in i den själsliga dispositionen, så kanske det måste vara lite kärvare och kanske måste till lite mer lidande och så vidare. Som sagt, det får inte gå för då blir det bara skit. Då blir det ingen förändring alltså. Ja. Och en kvinnlig medarbetare på den svenska ambassaden i Washington skrev till Hunter Biden att den summa som ska betalas i deposition kommer att återbetalas efter att kontraktet är påskrivet. Så vem äger huset då? Ja, nu är det inte så att kinesiska intressen på något vis i till exempel det kinesiska kommunistiska partiet, den djupa staten i Kina,
saknar kontakter med svenska intressen. Så är det ju inte. Nej, det är inte det. Det var ju någon som hette Gustav Oskar som skrev något gynnsamt avtal med Kina 1907, jag minns, alldeles efter att man hade skapat ett rederi i Göteborg, tror jag. Ostasiat, som inte fick blandas ihop med de ostindiska kompanierna, vars historia aldrig kunde skrivas där enligt Heckscher, Eli Heckscher, ja. Därför att de brände bokföring, vilken jävla otur. Ja, det är ju helt konstigt det här, alltså. Ja. Och ja, Trump kommer sätta hård press på Biden. Ja, det kan man väl kanske förvänta sig faktiskt. Och David Weiss då, åklagaren från Delaware, som kommer att offentliggöra delar av innehållet i Hunter Bidens laptop, kommer att sätta hård press på Joe Biden. Och kongressen kommer att sätta hård press på Biden, och alla de här undersökningarna kommer att sätta hård press på Biden, och ja. Och den djupa staten är dömd att spela samma gamla visa, samma gamla modus operandi. De har inga möjligheter. Ja. Ett drömscenario faktiskt i det här, för att få lite, sådär, man får vara lite önskedrömmande då, sådär, det är ju att man från den här ryska kryssaren då skjuter en zirkonmissil, alltså, över skandinaviska halvön där då. Över Östersjön och in över Ryssland, och så får de väl landa i, gå ner i Sibirien då. Då har man ju demonstrerat massa saker. Samtidigt som man gör det kunde man ju faktiskt ta den här ubåten där. Med torpeden på Poseidon, ja. Ja. Och så kunde man ju köra den då över den här San Andreas förkastningen där. Smäller den där, då blir det dålig stämning på hela amerikanska västkusten. Det tycks vara så i alla fall. Ja, det sägs ju så i alla fall. Och sen kan väl den slå upp på stranden där någonstans, bara något ställe där det är avskilt och inte så några människor. Ja, gå på grund liksom. Så att alla vet var den kommer ifrån. Ja, vad ska man säga, alltså. Det vore ju fantastiskt. Och om det skulle vara så att man gjorde så, då skulle vi ju bara önska oss att Joe Biden är borta på 25:e tillägget här. Och då blir Kamala president, och då blir hon då liksom, ska hon leda landet i krig. Det blir optik då i så fall, det måste man ju säga. Men till och med svårt att se att den amerikanska krigsmakten inte tycker att nu är det nog fan vi bäst att vi ta tag i den här saken. Alltså nu får ni ursäkta, ni här på politiska sidan, men det här går inte. Det här kan gå illa annars, alltså. Ja, nu är det ju inte så att de inte förstår vad det här är för någonting, och att de är inbegripna i precis allting. Har ni sett den där bilden på Kearsarge bakifrån där? Är det ganska stor? Det ser ut som en simhall liksom. Man kan ta ut och in saker där hur som helst, verkar som. Det är ju konstigt. Alacho. Faktiskt. Man har liksom en torrdocka där inne. Konstigt. Vilken speciell pryl, helt enkelt. Vilken speciell pryl. Ja. Och ja, den här en biträdande direktör för DIA, alltså försvarsintelligensen, försvarsunderrättelsetjänsterna, har medgivit då att han visste att en betydande del av Hunter Bidens bärbara dator behövde vara verklig, men eller var verklig då, men undertecknade ett brev från oktober 2020 och ja, som sagt, alltså, som sa att den inte var så verklig då. Ja, vad ska vi säga?
Det är ju... han medger det nu. Det är nog inte bara en vändning under galgen vi snackar om här. Det är ju, vad ska vi säga, ett kvalificerat dråpslag mot den djupa staten och dess verksamhet. Konstigt alltså det kommer nu. Alltså. Det verkar komma allt på en gång liksom. Och vad skriver svenska medier? Ja. Det är inte så mycket kvar att skriva om eftersom allt är korrumperat. Faktiskt. Steve Bannon undrar hur hamnade Hunter Bidens egna advokater i en garderob med de här höghemligstämplade dokumenten. Hur går det till? De har ju inga behörigheter att befatta sig med den här typen av handlingar. Hur går det där till egentligen? Det verkar ju vara liksom som att det är brott, hur mycket som helst alltså. Fattar de inte det eller? Nu måste de väl ha förstått. Och så gör de så där i alla fall. Vad är alternativet då kan man ju undra. Det verkar ju så där alltså. Det här när det går för fort alltså. När såna här figurer börjar erkänna saker. När advokater gör såna där flagrant idiotiska saker. Det är konstigt alltså. Konstigt. Misstänkt för skingring efter att Swedzeg återkallar privatrådgivares licens då. Och han använt klienternas medel alltså. Och spekulerat på egen hand. Vilken rackare. Undrar ni ända? Undrar om det kanske liksom är ett standardförfarande närmare. Ja, för om det skulle vara så att de mest giriga människorna hamnade just där man så att säga rör sig med de största pengarna, då kan man säga att det i alla fall ligger i farans riktning. Och det är ju helt otroligt hur man i västlandet har kunnat tro att det är på något som helst annat vis. Och det beror i vart fall inte på Arius så mycket kan vi säga. Ja, så kan vi ju säga. Och det svenska folket blir lurade igen då. Inte så lätt att erkänna de gamla stängda kärnkraftverken, menar signaturen tummen. Ja, vad ska man säga? Det måste sprattlas. Det måste sprattlas kan vi säga. Det är viktigt. Ja. Och nu får vi det vara nog, sluta höja räntan. Jag vet inte vad man ska kalla om det här, tungviktarna då tycker det. Och jag vet inte, LOs chefsekonom Laura Hartman och hönan Laura var en sån här epitet man klistrar på folk som snattrar för mycket. Och Svenskt Näringslivs dito Sven-Olof Danfelt, det är inte Danfelt i alla fall, men nästan i alla fall. Det är de överens om i alla fall. Och det här med räntan och skapandet av pengar och skuldmättnad och det här, det skiter man i alltså. Men nu är det ju inte det här handlar om, utan nu handlar det här om att kan det handla om att byta system på ett så smidigt sätt som möjligt. Ja, det kan det göra. Men det kan inte gå för fort heller alltså. Det går inte. Då blir det dissonans. Och är det någonting det lätt blir dissonans kring, så är det naturligtvis pengarna. Källan till lycka. Enligt svensk beteendevetenskap och psykologisk forskning. Det finns känslor som inte går att uppleva utan pengar alltså. Ja, det ser man, då vet man. Hur fan gick det innan det fanns pengar? Och kunde de inte uppleva de känslorna alltså? Jaha.
Och svensk hantering av Turkiet väcker uppseende i Finland numera. Mm, det börjar höras röster om att gå med i NATO själva. Hur är det där med Finland alltså? Ja. Om man lägger till motverkan mot kärnan i den globaliststyrda djupa staten i ekvationen så klarar den här resonemangen ganska ordentligt där. Mm, Finlands sak är vår. Vi kanske skulle låta Finland vara självständiga. Mm. Kanske andra upptäckte det. Kanske någon har sett det här med... För det var väl några som sa då redan för länge, länge sedan att det kommer ju med tiden bli så att finnarna upptäcker att den enda gång de har haft någon självständighet ens värd namnet var när de var under ockupation av Sovjetunionen. Efter finska vinterkriget, vi tog upp det förra gången också. Mm. Vilken konstig sak att säga. Men Adolf åkte ju dit på resa under brinnande krig. Mm. Från när Gustav fyllde 75. Sådär. Mm. Han efterträddes av någon som hette Paasikivi i alla fall. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Ja, det där är som sagt, har man inte mer än den djupa staten i de här, ja, så att säga, analyserna, då blir det ju vad det blir helt enkelt. Och det kan man väl kanske, ja, så att säga, vara lite torr och hård då och konstatera att då är man liksom helt ute och cyklar i de här sammanhangen. Och det är bara så alltså. Man måste förstå att de här globalistintressena är inte några nationella intressen. Det är bara så. Man får vara mycket PM Nilssonsk man vill och drömma om den här stilla patriotismen och det där. Mm. Men jag menar, det är väl ingen annan som liksom... Varför är det alltid töntar liksom? Ja, hur fan kommer det sig liksom? Det är inte ens vanliga människor, vanliga som vanliga, utan det är ju liksom, ja, det är de som har skolpolitiker i plugget typ alltså. Ja, som sagt, allt fler börjar att ställa sig frågan om vad allt det här handlar om och går ut på, och de kommer komma fram till att svaret att allt handlar om upplysning och folkbildning genom reflexiv kontroll alltså. Ja. Så är det. Kommer Finland att vända Sverige ryggen? Ja, de behöver ju inte vända ryggen. De behöver ju bara liksom se till att de är oberoende i den meningen. Det kan ju inte vara så att det sitter och tjuvhålls på allt som är finskt då i någon form av bakomliggande struktur. Nej. Det är ju så alltså. Och de måste ju fatta liksom att i det historiska arvets, eller ur det historiska arvets perspektiv, så kan man ju säga att sen Bo Jonssons gripdagar har det gått jävligt smått med finsk självständighet. Ja. Så är det ju. Mm. Och Finlands sak ska inte vara våran sak, det är ju själva prylen. Vi tror ju i någon enfaldig andemening att det är någonting bra. Ja, men det frånhänder ju dem rätten till sin sak om den är vår. Eller menar de vad dumt de än gör så ska vi svara för det? Jaha, är det överenskommet så? Fine, men då är inte de särskilt självständiga ändå då? I så fall. Nej. Och den finska befolkningen har ju uppenbarligen förtjänat sin självständighet lika dåligt som den svenska. Och det kan ju bero på att vi har så att säga samma fögderi då. För den skulle någon nu inte hade igen då begripit det. Och som sagt, när Greta grips för att protestera mot att man gräver upp Västfalen. Mm. Det är symbolik. Men det är ingen symbolik för den som är historielös. Det är det inte. Nej. Och för de som vill försvara systemet så är det grundlösa konspirationsteorier. Mm. Ja.
Men det här spelet måste dra ut på tiden för att fler människor ska nå ett tillräckligt medvetet medvetande. Det är det. Det är inget annat. Allt handlar om folkbildning och har inte handlat om någonting på hur länge som helst. Ingenting annat. Sådär. Ja. Och vi får väl förklara det där då. Och ja, de här ryska oligarkerna där som gömmer pengar i utlandet. Är det någonting som ryska staten tycker är jättebra? Nej, det tycker inte den ryska staten. Det är helt omöjligt. Det måste vara korrumperande intressen som tycker det. Och det innebär implicit att det har skett med då Vladimir Putins godkännande. Och det är absolut troligt att en del av det här har gjorts så. För att skapa den legenden. Mm, det är helt säkert. Deripaska, han är närmast, ja, det är närmast lagt i sten att det är på det viset alltså. Mm. Det kan inte möjligtvis vara på, den där historien med pennan är bara för dråplig alltså på det viset retrospektivt nu alltså. Mm. Så är det ju faktiskt. Ja, och vad hände med de här ryska oligarkerna då? Nu har det ju varit en liksom en rätt så lång tid med de här och det var ju extravaganser som var, ja, utan motstycke. Mm. På 90-talet kom oligarkerna till London som en fristad istället för att undersöka ursprunget till kriminella pengar. Hjälpte Storbritannien till att döma dem. Det berodde på att Storbritannien var inte alls korrumperat och City of London hade ingenting med saken att göra eller någonting i något som helst sammanhang alltså. Ja. Men de här dagarna, ja, som Storbritannien hjälpte till att dölja pengar uppe i skatteparadisen och under då brittiska kronan och så vidare. De dagarna är borta nu helt enkelt. Ja. Och även om oligarkerna fortfarande äger fastigheter är de nu frysta tillgångar som man inte kan sälja eller hyra ut. Och affärsmän kan inte heller spendera stora summor för att, ja, exempelvis köpa tavlor och konst. Och, Turkiet och Förenade Arabemiraten har nu blivit säkra tillflyktsorter. Jävlar att de som motverkar djupa staten inte förutsåg att det skulle bli så. Eller hur? Nej men, eller hur? Ja, jag vet inte när man skriver så här, men i alla fall, då skriver man skriver så. Så det är liksom, ja. Minst 32 jotter har, eller kopplade till oligarkerna, har tagit sin tillflykt i turkiska vatten. De åkte dit alltså, allihopa. Då är det ju tur i alla fall, då måste man säga så här. Då är det tur att det här inte är planlagt. Det är tur att Recep Tayyip Erdogan inte har ett förstoringsglas som man står och tittar igenom på Globen tillsammans med Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump. Mm. Ja. Förenade Arabemiraten, ja. Ja, man får säga. Som sagt. Ja, men tanken på att sanktioner driver bort oligarker från Putin är långt ifrån sanningen, säger, ja, oligarken Dmitri Tsvetkov. Restriktioner för bara affärsmän närmare den ryska staten. De betalar så mycket pengar att de inte blir rörda, men pengarna togs bort och de är beroende av Putin, säger han. Ja. Mm. Ja, man kan ju säga att de pengarna kan inte användas för destabilisering av den interna inhemska situationen i Ryssland i alla fall, det är helt säkert. Sådana som Chodorkovsky till exempel. Det blev lite som att ryska staten fick betala för sin egen destabilisering där, va? Tänka sig. Ja. Men nu blev det ju inte så. Vi var synd alltså. Ska vi torka tårarna? Vi torkar tårarna. Sådär. Ja. Så. Nu har vi gjort det. Så. Jaha. Och
ja, vad ska vi säga? Alltså det här med att göra Sverige fristående från Finland och Norge, ja, eller Finland och Norge mer självständiga, det är ju sådär alltså, tycker många nu. Faktiskt. Det ställer finska regeringen för svåra val då. Mycket svårt val alltså. Ja. Det där alltså. Det där är ju trevligt. Och som sagt, det här med om det är planerat eller inte. Är det planerat? Är de så dumma så de inte har koordinerat det? Är det verkligen möjligt att de är så tröga i huvudet? Men det kan inte helt uteslutas, men ändå alltså, det verkar ju speciellt alltså. Men får man tro Joakim Paasikivi så är det ju så alltså, det är ju bara rappakalja. Det finns inga biolab, det finns ingen genmanipulation, det finns inga gensaxer, det finns inga, ja, det finns inga monetärmekaniska problem, det finns ingenting det här med självbildsrevision, så det finns inga sådana grejer alltså, vad vi anser och så. Det finns ingen djup stat, det vill jag inte säga. Men man kanske ska ta lite monetärmekanik med ändå. Det verkar ju, och man kan ju inte förneka att det moderna kriget består av ekonomi och att pengar är en del av ekonomin. Det kan inte ens han förneka. Den bogen är nog ganska bra. Den svenska självbilden, historieskrivningen. Hur kommer det sig att den är skriven så nu? Vem har bestämt att det ska skrivas på det här sättet? Och vad har egentligen syftet varit med den historiebeskrivningen? Forskningsfusket. Var det inte någon jävla lökig professor här nu som hade botat någon svår sjukdom där, men det var visst inte alls han hade gjort, utan han torskade där istället. Konstigt alltså. Ja, det verkar märkligt det där alltså, måste jag säga. Ja. Och ja, det här handlar ju inte om att den djupa staten då och globalismen, men ja, vilar sig lite nu och har semester i Davos. Nu är det liksom vild reträtt. Det är det vi ser på de här erkännandena som börjar komma på högre nivåer plötsligt, när folk börjar tycka att aj, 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 liksom. Det är faktiskt speciellt alltså. Mycket speciellt skulle man väl kunna påstå till och med. Ja. Det är, ja, det här är ett krig alltså som har, ja, funnits och pågått i tusentals år. Ja. Och du måste beväpna dig själv med kunskap om verkligheten alltså. Och det vi slåss mot, det är alltså ignorans och bedrägerier och lögner. Som verkar i egennyttans tecken. Det är prylen. Och parlamentarismen som sagt startades för att ersätta religionen som styrmekanism när industrialiseringen materialiserades. Men hur blev religion ett styrverktyg? Och då tittar man på kristendomen där och tittar på det här med Athanasius. När han gjorde politik av det där egentligen. Tog bort evangelier som beskrev andra saker än vad... Den nietzscheanska trosbekännelsen. Vi är en egen. Det där är ju som det är faktiskt. Och det är bra att minnas nu alltså. Döda havsrullarna och Arius kan ni kolla på bloggen i den meningen. Det är faktiskt rätt så bra. Och världens äldsta runsten följaktligen hittad i Norge just nu då. Konstigt. Och vi håller på med våran rökstenserie som han gör så bra den här. Som jag inte kommer ihåg namnet på nu. Jag tittar på varje avsnitt. Blir glad. Handelsledare av Rådmansölandet. Rurik från Roslagen och så vidare och så vidare. Ja, det är fantastiskt, det måste jag säga. Det är helt otroligt. Och ja, vad ska vi säga? Det är inte så där mycket att säga egentligen, utan
Det är ju ändå lite komiskt det här med Västfaliska freden, måste jag säga. Det får jag faktiskt gräva upp och Västfali i en mening idag. Det är ju liksom, det är skillnaden alltså. Det är så. Och ABB-chefen säger att det är snart slut på chipsbristen. Ja, det är klart att det är det. Ekonomin är ju inte... Ekonomin är ju vad den är. Det är ju värdeförmedlingsinstrumentet eller intermediären för värdeförmedlingen som det är problem med. Ja. Och det beror ju på, som vi har sagt en driljard gånger då, att det främsta syftet med betalningsmedel ska inte vara att lagra värde. Nej, det är ju det. Det är ju det alltså. Faktiskt. Och det får man fan då börja komma ihåg nu alltså. Och som sagt, lugn om den här dödliga sjukdomen ledde till miljonböter. Det är ju som det är alltså. Och igår då så var det då den 17 och 17 januari så hedrar man minnet av Raoul Wallenberg, den svenska diplomat som räddade 10 000-tals judar från förintelsen. Ja, risken är väl att den svenska, vad ska jag säga, svenska utrikesdepartementet är tvingade att skriva det här alltså. För det fanns ju handlingar i de här sammanhangen när det gällde Raoul Wallenberg som i alla fall då Josef Stalin ansåg kunde användas för utpressning av de intressen som har samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Men det är ju alltså inte samma sak som att Jakob och Marcus Wallenberg har gjort det, de nuvarande, alltså det Peter då. Det är inte samma sak alltså. Däremot är det så här att det är nog lite fåfängt att tro att familjen som sådan ska fortsätta att dra nyttan av de missgärningar och moraliska förbrytelser som har begåtts av anfäder eller förfäder, föregående generationer. Det är nog lite naivt att tro att det ska bli så. Och det är faktiskt... I så fall, det skulle uppmana eller så att säga leda till ett dåligt exempel skulle jag vilja säga. Och det ska man nog försöka undvika i möjligaste mån. Eller det är nog så faktiskt, rent ut sagt. Det där är så. Och det kan man väl tänka sig då att det är väl ungefär där någonstans man har lagt ribban från början när man har så att säga approachat det här. Och ställt dem inför, så att säga, rådande faktum, eller hur jag ska uttrycka det. Det här är liksom inte acceptabelt överhuvudtaget, alltså. Och i den mån de har medverkat under sin egen livsgärning nu till olika saker. Alltså det här med Lundin ser ju inte lovande ut, det kan man inte påstå, alltså. Det är ingenting som har med de moderna bolagskonstellationerna där det har förekommit den här typen av hantering. Som alltså bygger på generationer av samma företagskulturella inställning. Ja, det där är som det är alltså. Men det får vi ju se. Det är, som sagt, de har den information som behövs alltså för att hantera den här frågan. Det är helt säkert. Och hejlade med nazitoppar. Nu tar etnografiska bort utställningen alltså. Och det handlar om upptäcktsresande Sven Hedin alltså. Och han hittade ju massa gamla böcker och sådär. Han hittade massa gamla böcker om Arius. Han hittade om Mesopotamien. Han hittade massa gamla böcker. Det ingick i det här Närby-projektet han hade då. Ja, Sven Hedin-institutet där då. Men det var inte ett dugg kopplat till Sverige. Det var bara han som skrev borgårdstalet till kungen liksom. 17 där. Ja. Det är fantastiskt. Men det är ingenting sitter ihop eller sådär alltså. Och ja. Det är, får man nog fan säga är... Det är som det är helt enkelt. Det där är speciellt, man får inte komma på den tanken helt enkelt, men det är för sent. Den är redan ute ur säcken för länge, länge sedan. Och det här är helt fantastiskt. Och FBI är en skam alltså.
Och det här med att privata advokater sitter och läser igenom vicepresidentens illegala hög med hemligstämplade dokument alltså, och inte ett pip från FBI. Men det var väl aldrig meningen, va? Att det skulle bli något... Jo, alltså... Det måste rökas långt ner i hierarkierna. Ja, vilken ringhörna de har hemma i herr Eriksson på det klara med alltså. Och ja, frågan är då, ska resten av de här tre bokstavsmyndigheterna också exponeras lika förödande? Ja, vad ska vi med dem till i en fråga som måste resas i de här sammanhangen då? Ja, det där, ja, som sagt, det är mycket, mycket nu alltså. Och Wallenbergs industrijätt i börsstopp efter dubbelhöjning från ett institut där, ja. Analysfirman Redburn. Höll på att säga att det var Redbee, ja. Det är inte det kurspåverkan det där? Jo, det är ju rekommendationerna där, ja. Men ska man ha fingrarna på dem där? Till slut är folk så jävla dumma i huvudet så de går på det, vad de säger då. Ja, de är en institution, så det är därför. Ja, det är en del övningar kvar här. Alltså, så där alltså. Det här ANNR-projektet höll på med teknologier också. Och hur var det med där Schwabenland där? Schwab, alltså. Schwabenland. Åkte inte den på en expedition? Det var väl i anslutning till annekteringen av Norge, va? Invasionen av Norge. Undrar hur det där gick till. Alltså, menar på allvar att det här skulle inte då Sverige ha känt till alltså, på något vis. Det är inte minst alltså. Och sen sitter Haugen där i Stockholm och leder motståndsrörelsen. Och sen är det där drottning Mauds land som man... Ja, vad konstigt det där var. Den där tidsaxlarna är väldigt märkliga. Men det var nog inte planerat så. Nej, det var inte det. Det var ju inte det. Ja, som sagt. Ja, det är trevligt. Helt enkelt. Och Joe Biden har sin korvett i Joes garage. Utvecklingen är vad den är. Vi vet mer tydligt vad som har varit. Vi vet därför bättre vad vi är. Vi kan därför också bättre dra ut en tangent i riktningen för utvecklingen. Och det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och den tar sin begynnelse i en amerikansk stingoperation. Och den är koordinerad över hela planeten. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Verkligen. Jag kan inte nog poängtera det alltså. Och ja, förklaringar till varför det går som det gör då, för till exempel Ericsson eller Investor, ja, vi ser vad som har varit, vi vet vad vi är och vi förstår därför vad som komma skall. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör det här. Och ja, med det mina vänner, så tar vi väl och gör piglördag. Och ni ska ha en riktigt, riktigt trevlig helg, så hörs vi då senast på fredag. Trevlig kväll.